tillhöra. Siarna sitt givet på att han blir med åt detta. Ingen sak man kan förstå. När vännen var julaftons kväll, när tomten far han sa: Är du inte Rudolf säg, med din mule lysa mig. Att sedan dagen brinner, tomtens egen släde drar. Rudolf med röda mulen, lysa väg med tomten far. Det faller snö, i smittan flaggen står. Och äter upp sin hög, när ljudet honom når. Att se den lite sned, och framför släden snart. Med osan sedan sig beger, i vägner är vi var. Ja, hej allesammans och hjärtligt välkomna till Finja kyrka och den här julkonserten. Det är så otroligt härligt och vi är så glada för att så många vill komma hit och vara med idag. Vi tackar även Finja kyrka och våra sponsorer, alla våra sponsorer som har gjort detta möjligt. Ja, sen har vi ju också några väldigt viktiga saker som vi bör tänka på. Vi har ju våra nödutgångar. Och då har vi rakt fram där bak finns en. Till vänster finns en. Toalett finns där inne också till vänster. Och sen är det ju så, alla ni som har mobiltelefoner, de får man ju stänga av eller sätta på ljudlöst. Så det vill ju att ni gör. Och nu är det ju så här att överskottet från denna konsert skänker vi ju till två olika projekt. Välgörande ändamål som ligger oss väldigt varmt om hjärtat. Bland annat kyrkans insamling som heter Låt alla få fylla fem. Det innebär då att det dör ju faktiskt ett barn under fem var femte sekund. Och det vill vi absolut försöka och hjälpa till att detta inte ska hända. Sen har vi ju en SMA-forskningen. Det är ju en muskelsjukdom som drabbar barn. Och vi har ju Mattias och hans familj här. Mattias, Cecilia, Isabel och Melvin som sitter här framme. Som är en familj som är drabbad av detta. Så Mattias ska berätta lite för oss om detta nu. Välkommen fram Mattias. Hej, hej. Och jag har många folk. Jag är ju supernervös för att stå och prata. Jag har världens mikrofonskräck. Men jag ska försöka klara detta. Jag och min fru, Cecilia, sitter här i hörnet. Vi har startat en insamling som vi har kallat The Fight. Och det har som två mål att sprida kunskap om spinal muskelatrofi och samla in pengar för forskning om spinal muskelatrofi och kunna ge stöd åt drabbade familjer. Och vår insamling
Den startade i augusti 2014 när vi fick reda på att vår son Melvin hade fötts med spinal muskelatrofi. Och läkaren valde att inte ge så mycket information för vi skulle ändå inte komma ihåg det. Och det hade han väldigt, väldigt rätt i, för det, man minns ingenting mer om beskedet. Och när vi kom hem så kollade vi på Google och vi hittade väldigt, väldigt lite information om sjukdomen där. Så vi tänkte att vi måste göra någonting. På Facebook hittade vi en grupp som heter Nätverket för spinal muskelatrofi, förkortat NSMA. Vilket är några föräldrar som har startat och vill sprida kunskapen. Och jag kontaktade dem och sa att vi vill göra någonting, vi tycker det här är för pip. Att det inte finns mer information. Och jag kom på idén att vi skriver en låt, vi har spelat ett band. Tog det med grabbarna, Nätverket för spinal muskelatrofi, godkände att vi gör detta för att dra in pengar i deras namn och vårt namn. I oktober 2014, två månader efter vi fick diagnosen, skrev vi låten The Fight. Och i december 2014 spelade vi in den med Johan Östberg, som är känd från Fame Factory bland annat. Och Anders Kjöllefors som spelar trummor till bland annat Carola. Och snabba ryck där, så i januari, den 30 januari 2015, hade vi världspremiär på Sveriges Radio Kristianstad, P4. Och det var även dagen innan Melvin fyller 3 och jag fyllde 30. Och det är den dagen Melvin tog sina sista steg också. Och hamnade i rullstol. The Fight blev en succé. Och den hjälpte oss att sprida mycket rykte och komma till många olika TV, nej inte TV, radio och tidningar. Men vi tyckte att det räcker inte där. Så Cecilia och hennes kompis designade ett litet armband som vi sålde för 30 kronor styck då. Och vi har sålt över 1500 av dem, så det blev också lite av en succé. Ja. Under hela 2015 samlade vi då in pengar. Vi var med i massa tidningar, vi var med i Skånska Dagbladet, vi var med i Metro, vi var med i lokaltidningar, vi var med i Sveriges Radio, P4 Kristianstad, P4 Skaraborg, Radioaktiv i Ystad och lite så här. Allt för att sprida så mycket vi kunde. Och 27 februari i år hade vi en gala som hette The Fight, en gala för SMA. Där skulle vi överräcka alla pengar vi hade samlat in åt Nätverket för spinal muskelatrofi, som de använder för att få eventuellt kommande medicin under högkostnadsskydd. Pengarna vi överlämnade blev 163 000 kronor. Vilket var... Det var väldigt mycket mer än vad vi överhuvudtaget vågade hoppas på. Idag kommer vi stå och sälja våra nya armband. Dock har vi höjt priset för de håller väldigt mycket bättre än de gamla. Som kostar 50 kronor nu. Vi har även 4 sista paketen julkort som är ritade av barn med spinal muskelatrofi. Och såklart skivan The Fight som vi också säljer här. Och alla pengar, 100%, går till forskning för spinal muskelatrofi och stöd till drabbade familjer. Så, nu fortsätter vi vår kamp och startar om vår insamling. Och nu ger jag över ordet här igen. Tack för att ni är här idag. If you're not here with me,
and when those blue snowflakes are calling, that's when those blue memories start calling. You'll be doing all right with your Christmas so white, and I'll have a blue, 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 blue Christmas. Vilken fantastisk orkester vi har, eller hur? Ja. Ha? Och en klaviatur har vi Mats Morgan. På gitarr har vi Christer Björnsson. Och på trummor har vi Mattias Ebbesson. Och så har vi vår lilla vackra tjej här, körtjej, Lotta Alfredsson. God eftermiddag på er allihopa! Du får vara närmare micken, Nilsson. Jo, jag brukar inte vilja vara så nära micken, men det får gå idag. Ja. Tänk att man får stå här i Finja kyrka och lotsa er igenom denna fantastiska julkonsert som det kommer till att bli. Mina barn är döpta här faktiskt i den. Själv är jag konfirmerad här. Du kan tänka för 52 år sedan låg jag här bak och intog mitt första vin. Va? Och ni ser ju hur det gått. Det har ju gått rätt bra ändå. Eller hur? Och från vin är det ju inte långt till nästa artist som jag ska presentera. Hon är servitris, bartender, gått på Megamusik i Helsingborg, är från Hässleholm och är dotter till Lotta, och hon kommer nu att framföra Hey Mr. Snowman. Mina, ge henne en stor applåd. Pebbles Hörberg! To talk about, I want you to hear. I'm feeling kind of sad and I can
Snygga ni är. Tack så mycket. Tack. Birgitta Lovén heter jag och jag ska hjälpa Affe och presentera artisterna. Nu är det ju så att Affe och jag, vi har ju nått den åldern så vi orkar bara varannan. Så blir det på gamla dagar faktiskt. Jag är jätteglad att vara här, jag är jätteglad att bli tillfrågad. Det här är ju för en jättefin sak, verkligen. Nästa artist är Julia. Julia Lennartsson. Dotter till Vivica. Personlig assistent från Hässleholm. Även blivande revyartist. Mamma till Loke, 2,5 år. Något som är lite kul är att när hon var liten, då ville hon bli polishund. Julia ska sjunga Vår vackra vita vintervärld. Varsågod Julia. Från vintervärd till vinterkonsert är det ju inte långt heller. Ja? Denna artist som jag nu ska presentera, hon är en musikalartist från Finja. Hon har även samarbetat med Emil Sigfridsson. Och hon kommer att delta på vinterkonserten på Hovdala i december. Och hon kommer nu att framföra Koppången. Mina damer och herrar, ge henne en stor applåd. Anna Renu! Gamla kyrkan klingar sången ända hit.
förblekna en och en. Kommer livet väldigt nära som en skymt av sanningen. Är fångar i tiden som ett avtryck av en hand på ett frostigt gammalt fönster som fått nåd av tiden. Snön börjar falla och himmelen blir grå. Här är stillhet och tystnad när salmen tonat ut. Men jag har de gamla orden i mitt hjärta som förut. Och jag för himlen, kanske någon mer hör på. Hosianna i höjden, sen börjar jag att gå. Och jag går till de andra, jag vill känna julens fri. Det ska fixas och donas lite. Det ska inte vara allt för enkelt, eller hur? Nästa tjej är lilla syster till Julia. Hon är blivande ambulanssjuksköterska. Hon tar studenten till sommaren. Bor växelvis Finja Hästveda. Finja Hästveda. När hon var liten, då ville hon bli pensionär. Mina damer och herrar, Moa Andersson ska sjunga. Det strålar en stjärna. Varsågod, Moa. Strålar en stjärna för
att jag var gammal, men det är jag väl inte. Det är bara 76 om man vänder på siffrorna, det är väl inga problem. Från en stjärna till en annan stjärna. I vårt tycke en av Sveriges mest uppskattade och ödmjukaste artist som nu ska framföra 4 låtar. Ladies and gentlemen, mina damer och herrar, Lasse Sigfridsson! Tack så jättemycket för de fina orden. Det är så härligt med fullsatt kyrka. Helt underbart att vara här. Finja och få sjunga. Tillsammans med de underbara musikanterna och körtjejer och allt som jag har låtat. Det ska bli en låt som heter Du fattas mig. Vi har kommit med en ny platta här nu för några veckor sedan som heter Ljud Musikforsson, så där
där vi är med hela familjen och sjunger på den här plattan. Och nu är de här idag, men jag gör en låt på den plattan som heter That's a New Kid in Town, som vi gör tillsammans med min kära svärdotter Sara Krovall Sigfridsson. Hon är inte här idag som sagt, men vi har ju Anna här, så jag har bett henne att hjälpa mig med den här låten. Så vi har Anna riktigt varm applås. Kom hon in här så hjälper hon med That's a New Kid in Town. Det blev inte så många förr i världen när med bandet Alla Systemas. Men då har jag tagit igen en drage så jag blev själv så att säga. Nu ska Mattias hjälpa mig med en låt som jag gör tillsammans med Emil, min son, på min första soloplatta som kom 2012. En låt som heter Sju av himlens änglar.
Ge Mattias en applåd så han känner sig redo för detta. Tack. Sårad in i djupet av sin själ när hon tog emot hans gåva i ett sista ömt farväl. Han sa, ingen tar min heder, hellre offrar jag mitt liv i nattens sista timma just när gryningen tar vid. Då sin sju av himlens änglar ur en blodröd soluppgång just den nattens sista timma tog farväl och vände om. I ett stäng av guld och silver och den sista stjärnan såg skrev sju av himlens änglar det för solens antar hon. Den som kvar på marken såg när gryningen försvann. Hennes kinder de var våta av tårarna som rann. Och tryckt i ena handen låg hans lyckoamulett med orden lev för livet, det går var här. Fortsätta med en sång som gör att jag känner mig lika hip som Frans. Det vet han som vann Melon i fjol. If I Was Sorry. Det är nämligen så att han som skrev den låten med Ica Saxe har också skrivit den här sången till mig. Till vår julcd-platta. Och den heter Vinternattens magi. Utan en melodi
säger så. Hur man än kämpar emot och glömmer att förstå. Jag är döpt i Matterö kyrka. Däremot är jag konfirmerad här. Och jag har också legat på knä här framme. Jag kan väl säga som så att om jag skulle gå ner på knä idag så hade det tagit mycket längre tid att komma upp. Det är jag rätt så säker på. Men barn har ju en fantastisk förmåga att uttrycka sig, eller hur? Barn är helt okomplicerade. Jag älskar barn. Mark Levengood och Unni Lindell har skrivit en bok som heter Gud som haver barnen kär, har du någon ull? Jag vet inte om jag läst den. Jag ska läsa någonting i den här boken och då är det glasögon jag behöver. Ålderstecken. Lydia, 6 år, säger så här. Min mamma jobbar med Gud. Hon jobbar på ett kyrkokontor, så han är hennes chef. Och min farbror är pessimist. Han spelar orgel i kyrkan. Är det inte underbart? En person som har mycket bättre koll på det där, vad som verkligen gäller i det här fantastiska
kyrkan. Det är vår fina präst, Lena Grimheden. Välkommen fram. Redan som ung, som liten, så strålade Maria av en alldeles speciell sorts godhet. Och när hon blev havande med Jesus Kristus så ökade den här strålglansen till henne så att ingen människa som mötte henne kunde undgå att se att här var det något speciellt. Men Maria levde i en tid där det var viktigt hur man såg ut och betedde sig som gift kvinna. Hon var gift med Josef. Och så är det nu med gravida människor att kläderna börjar bli lite trånga när man börjar växa. Och så även för Maria. Hennes linne och hennes mantel passade henne inte riktigt längre. Det började glipa över magen. Nu var de på väg till Betlehem. De skulle skattskrivas, hon och Josef. Och Josef började bli orolig för att hur skulle de kunna få någonstans att bo när Maria såg så oanständig ut? Det var ju ingen som kunde tänka sig att släppa in dem när hon hade kläder som satt så ofint på henne. Det här bekymrade dem. Men så en kväll, när de satt en bit utanför Betlehem och väntade på att få rida fram, då kom det några getingar, en svärm getingar svirrande. Och de här getingarna, de sydde 21 jättefina knapphål längs Marias mantel. Och tack, sa Maria, titta vad fina knapphål. Men jag skulle ju ha haft knappar också så jag kunde knäppa om mig. Då kom det 22 nyckelpiger flygande och sa, Maria, vi vill jättegärna hjälpa dig. Vi klamrar oss fast med våra små ben. Var och en vid ett knapphål. Och vi kommer att hålla mycket bättre än någon isydd knapp. Så då satte sig nyckelpigorna där och höll fast. Och Maria kunde knäppa manteln över sin växande mage. Men längst där nere satt en liten nyckelpiga utan något knapphål. Men du då, lilla nyckelpiga, sa Maria, vad gör du? Jag är reservknappen, säger den här nyckelpigan. Och allt sedan dess så har nyckelpigan varit knuten till Maria på ett väldigt speciellt sätt. Och det är ju så att den här högtiden som kommer, som vi ska fira, julen, det betyder någonting för hela skapelsen. Själva julberättelsen, den kan ni. Men det har skapats oändliga mängder sådana här legender också kring den här högtiden. För det är inte bara vi människor som berörs av det som skedde den där gången i Betlehem. Vi är faktiskt över 2 miljarder människor på denna jord som bekänner oss som kristna. Och som väntar på att få fira den här speciella högtiden. Jesus Kristus, Gud själv, kommer till oss som ett litet barn. Och inte bara till oss, utan till hela skapelsen. För det tanken har vi ju lärt oss att det ska bli någonting nytt av det som skedde i Betlehem. Någonting nytt ska komma. En ny jord och en ny himmel. Och vi ska också få bli nya. Det är det som
kallas evangelium. Och det är det som vi pratar om nästan varenda söndag i kyrkan. Evangelium. Att någonting kommer som är oändligt mycket större och bättre än vad vi kan tänka oss. Och i det här som händer, då är var och en av oss precis lika viktig. Precis lika sedd och älskad. Från var och en av oss som sitter här till den minsta lilla reservnyckelpigan. Vi har alla en uppgift. Och det är att göra precis det vi gör här nu. Samlas. Lyssna till de här berättelserna. Sprida evangelium, sprida glada budskapet, sprida glädje, kärlek och värme till varandra. Och det är ganska fantastiskt att få göra det i den här kyrkan som har stått på det här stället sedan 1100-1200-talet. Här har människor bett, här har människor skrattat, sörjt, levt och varit tillsammans med Gud. Och nu får vi vara här, i vår tid, med vårt sätt att leva och finnas. Och vi får vara väldigt tacksamma att vi inte behöver tänka så himla mycket på hur vi ska klä oss längre. Vi får komma precis som vi är, precis den vi är, med de känslor och tankar och funderingar, tvivel och hopp. Och funderingar. Allt ryms här inom de här väggarna. Och här ryms också psalmsång och rock'n'roll. Det är också ganska fint. Vi ska få vända oss till Gud, var och en, med våra tankar och våra funderingar. Och så ber vi tillsammans vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske, på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Har ni det varmt? Håller ni på att domna bort? Om tror att det är möjligt att ni som vill och kan ju resa på er så att vi kan sjunga tillsammans. Så får ni sträcka lite på er också mitt i halvlek här. För nu ska vi sjunga salmen och den har ni fått på lösblad. Och harmoni kommer att hjälpa oss. Så det som vill får gärna stå upp och sjunga. Och så sjunger vi ett litet barn av Davids hus. Ett litet barn av Davids hus ska göra som kommer ifrån Gud ska
Maria på bänkarna igen. Så ska vi fortsätta. Ni kom ner. Alla kom ner. Ja, bra. Alltså när man sitter här ute och in till Birgitta eller Olava, som hon egentligen hittar ibland, så får man sina idéer ju. Jag har funderat mycket på det här med advent. Vad det kommer ifrån egentligen. Om det inte kommer från förkylningstiden egentligen. Men jag frågade Birgitta här ute precis om hon kunde förlåna hennes nästök. Nej, sa hon, den har jag advent. Från Lena är det ju inte långt till denna fantastiska sånggrupp som heter Harmoni. Det är medlemmar från Finja med omnejd och det är under ledning av Lotta Erlandsson var det. De kommer nu att framföra två låtar, Fri på jord och White Christmas. Varsågoda. I stjärnfulla det ljöd så klart, fri på jord, fri på jord. Det klingade väl underbart, fri Free.
pratade ju innan om ja, det här med att bli gravid och kläderna töjer sig. Igenkänning. Barn har ju också ett sätt att prata om det här med Josef och Maria. Sofie, 6 år, säger att Josef var inte Jesus pappa. Det var någonting med en åsna, men jag kommer inte ihåg. Då lägger Jossan sig 7 år. Nej, så här var det. Maria blev så glad när Josef köpte en åsna att hon blev gravid utan hjälp. Där sitter en liten kille, Fredrik, 8 år, som suttit och lyssnat. Men hur mycket han har hört har jag inte en aning om, eftersom han säger så här. På sätt och vis är pappa lik Josef, för han är också gudfar. Det betyder att om mina kusiners pappa dör, så får vi bo i deras hus. Och de har PlayStation. Julia ska komma tillbaka och sjunga Merry Christmas, everyone. Varsågod, Julia. Party.
Julia. Kan jag få med att läsa något som hon gjorde det? Vi brukar ju göra ungefär likadant. Det här är det brev till tomten från barn i hela världen. Hej tomten! När du var hos oss pratade du skånska. Men när du var hos mina kusiner i Stockholm pratade du som de gör där. Är det inte svårt? Olle 9 år. Den artisten som jag nu ska presentera igen, hennes mamma frågade henne en gång när hon var liten vad hon ville ha en julklapp. Och det enda hon önskade sig, det var en macka med Dallas-sallad på. Ja. Mina damer och herrar, hon kommer nu att framföra Christmas song. Ge henne en varm applåd, Pebbles Förberg! Diskutera om Gud.
David, 6 år, säger Gud är död. Det är han inte, säger Hanna. Han är en liten vit gubbe som svävar omkring som en raket, gömmer sig på taket. Det är ju inte var dag man tittar på taket, därför ser vi inte han så ofta. Nej, Gud är inte död, säger Tinder. Han bara sover och sover. Han snarkar så högt där uppe att han inte hör att folk krigar och smäller bomber på varandra. Det tror inte jag, säger Mattias, 5 år. Jag tror inte att han sover. Det är ju så mycket bra på TV. Här behöver vi inga TV-hyssnare här. Vi har så trevligt ändå. Och det blir väldigt trevligt nu, för det kommer Anna tillbaka och sjunger Lucia. Får ni luta tillbaks och
hålla varandra i handen. För nu kommer det bli lite gåshud här på armarna, tror jag. För nu kommer det att sjungas på helga natt av Moa Andersson. Ge henne en stor applåd!
Nu kan ni bara precis sitta kvar i den här ställningen som ni gör och lita tillbaka. Slappna av i ryggslutet. Nu kommer han igen. Lasse Sigfridsson. Fyra låtar. Så fantastiskt fint, så ska de släppa in mig där. Det ska jag komma ihåg. Ja. Nu är det så att i januari månad så ringde Kristina Lindberg mig och berättade att hon hade skrivit en låt som hon tyckte vi skulle göra på platta. Och hon skickade låten till mig och följde pladask på den fina melodin och vackra texten. Så vi spelade in den där och låg på min samlingsplatta som kom i juni månad. Och vi fortsatte med vårt samarbete som väldigt många människor uppskattade. Ja, det var väl någon som tyckte det var så himla kul. Det är ju en annan historia. Men Kristina är inte här, men vi har ju Anna här som sagt. Så hon skulle lov att hjälpa mig med den här sången, Livets många skeenden. Thank you.
Nu är det dags för en julaviv igen. Det är en låt från vår julplatta, Janet Stikussons, som heter Jag vill vara dig av tomten. Slumber in your box in
Tack så mycket. Det var rätt kul när jag valde ut låtarna till den här konserten, så fanns ju med två stycken duetter med, som en tjej, sjunger tillsammans med mig. Och då tänkte jag, då frågade jag Anna om hon vill sjunga de här låtarna med mig. Och så när jag tog kontakt med henne så sa hon, ja vad konstigt, för jag precis tänkte jag skulle fråga dig, nu vill hjälpa mig med en sång. Och vilken låt du tyckte blev det med någon sån här svår musikal som jag får öva på i 3 månader för att klara av. Som krävs gå ner musikhusen eller något sånt där. Men det var inte, det var en sån gammal 60- eller 50-talslåt som heter Ledigt vid mig. Och den har jag hört många gånger att det är en av mina favoritlåtar. Så alla kom in igen och så kör den här Ledigt vid mig. Kärlekshälsning ifrån Gud, så jag vill att ni ska ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.
Christmas.
the jar. Hey! We want a merry, merry, rocking good Christmas. We want a hat and happy new year. We want lots and lots of presents with all the season's cheer. From Bellingham to Glasgow, from Stockholm to L.A., from all of us to all of you, a very, very rocking good Christmas. Som har gjort så att vi har kunnat göra det här. Affe, min sambo och jag, vi har inte dragit det tyngsta lasset, det har vi absolut inte gjort. Men vi har kämpat ganska mycket för detta och se er här idag, det är helt fantastiskt. Vill vi tacka alla våra fantastiska artister. Lasse. Moa, Pelle, Julia och sånggruppen Harmoni. Och sen såklart vår underbara orkester Mats, Christo, Mattias och Lotta. Sen vill vi ju tacka även vår präst Lena Grimheden. Och kyrkvärd och julkille Kim Turesson. Och sen byggan. Var är du? Tack för att du har stöttat Affe. Sen har vi en massa sponsorer som vi såklart är så otroligt tacksamma över. Finja Betong, Rönnahall, Sand och Vatten, Törnqvist Blommor, RP-frukt, Keva Smide, Polles butikskonsult, Förmedlingscentralen, Partyfabriken, Specsavers, Såg och Motor Hässleholm, Nisses Varuhus, Best och Hässleholms Låsmed, Däckcentrum, Ica Matlusten, Finjagården, Hemköp i Töringe och Ginot och Mixhuset i Hässleholm. Det är så otroligt kul att vi har fått hjälp med detta. Tacka Finja kyrka, Tyringe pastorat och såklart framför allt er kära, kära publik. Tack så hemskt mycket för att du kom. Så vill vi tacka alla våra artister och alla som har hjälpt oss med lite blommor. Tack än en gång och sitt kvar så kanske det blir någonting till. Ska jag ha en blomma? Vad säger din kvinna? Du må ha en blomma! Ja, vi ska ha med en tack! We want a merry, merry, rocking good Christmas. We want a happy, happy new year. We want lots and lots of presents. And all the seasons cheer. From Birmingham to Glasgow. Christmas. A very, very rocking good Christmas.
kittel som man jättegärna får lägga lite extra pengar till våra välgörenhetsgrejer idag. Och vi önskar så att ni kan lägga en liten extra peng där så vi kan hålla kitteln kokande. Tack än en gång. Kör försiktigt.